mitt namn är Isak Rydén och hjärtligt välkomna tillbaka till en ny video. Just nu är vi här i Västerås och vi håller på nu ska ta tåget till Köping där vi ska köra ett event idag med Future Promotion med Andreas Lindqvist. Det kommer bli lite flat show och ramp show. Vi ska prova skatehallen där, så jag tror att det är typ sista session innan de ska lägga ner parken. Så vi är ute på en liten trip idag här med Simon från X on the Beach. Yes, så han ska vara med idag och visa några tricks här. Men nu ska vi vänta på Västerås station i typ 40 minuter. Så det blir väl att köra lite filter på, ja, kanske käka något och så. Men ja, vi filmar väl lite flat clips typ. Så ska vi träna inför flat showen som ni får se sen. Så ja. Kör något flat då. Jo. Vad sa den där vakten som var här? Ja. Man fick köra hur mycket man ville. Så länge man har kul eller? Ja. Oh. Vad sa de på SJ då? Va? Vad sa de på SJ då? Jag kommer för 5 minuter. Jag sa att ni får det. Jag sa det. Vad tycker du? Är det din kompis eller? Fan, inte min kompis alltså. Dålig attityd. We're on the train, bro. Bor du här inne eller? Ja, klart. Nej, det bor jag. Det är gratis och bra. This my crib. Jag vill passa på dig. Nice man. Stäng då. Här då. Tja. Hey! Morgon. Vi är i Köping. Ni alla känner igen staden Köping. Från det där programmet på TV4. Vad heter det? En annan del av Köping. Ja, just det. och där känner ni igen dig från X on the Beach. Ja. Oh. Så det här blir bra det här. Jag ser fram emot den här resan. Hejdå. Ja, okej, då är vi framme i Köping nu och gick precis av tåget. Nu ska vi försöka hitta skatehallen. Så vi får se hur det här går. Vi får väl slå upp den på maps eller något så... Ja. Syns väl när vi är framme där. I en annan del av Köping. Ja, okej, nu har vi hittat hit till hallen då. Och så här ser det ut. Det är som en skatepark här då. Och det är ganska lågt i tak, så det är en kupi där. Lite boxar. Typ A-frames med boxar. Fler boxar, lite banks där bort och en miniramp om man typ slår i huvudet i taket. Jag ska visa er hur det ser ut. Så här ser den ut. Alltså U-rampen är fett nice, men om ni kollar här så är den här. Så jag ska se om ni kan se. Om jag står, nu står jag bara platt. Då är det liksom 10 cm till den här. Så jag kommer inte kunna köra den här U-rampen, för då kommer jag garanterat slå i huvudet. Och här är typ bank to wall ride. Ja, okej, okay, då var vi tillbaks här och nu är allting uppställt. Så som ni kan se här i bakgrunden så har vi fått upp alla Fresh Park-ramper här nu. Så vi har lite prova på yta här för nybörjare. Man kan prova på kickbike, BMX och skateboard. Och sen här där jag står så har vi byggt upp alien bikes. Så då finns det massor av olika cyklar här man kan prova. Vi har allt från hästar till gammeldags stora cyklar. Och sen har vi massor småttingcyklar här som är hur små som helst. Som är riktigt svåra att cykla på. Så ja. Jag tror det har varit rekordtid idag va? Eller vad säger du Andreas? Var det nytt rekord idag? Det måste vara på 2 timmar va? Eller? 20 minuter va? Ja, plus 2 timmar. Ja. Ja, men nu har vi fått upp allt i alla fall. Så jag tänker vi kör igång och filmar lite klipp här i skateparken där Simon håller på att köra. Så vi passar på att köra lite nu och träna lite inför Flatland Show sen och Park Show. Så vi filmar lite klipp. Vad ska vi göra nu, Jompa? Ska jag ladda? Cykla snabbt. Eller långsamt. Jag ska cykla långsamt. Vad ska vi göra för trick? Bar whip. Fibble Smith bar whip. Nej, grinder där vilket. Vi kör då. Kenta Gustafsson hänger upp i krysset! Ja! Nej, det blev självmål här. Kenta Gustafsson, 1-0 Bayern. Ja, okej. Okay. Eftersom det är även säsong nu igen då, så betyder det att det är dags att snå Andreas cykel och försöka lära sig lite cykeltricks. Så vi kör igång med en snabba cykeltrick. Jag tycker jag gör en 3-flat, 50-50 och typ 1-8-5 eller något. Så vi kör igång med det. Okej, 3-flat. Hey!
Hey! Impulsen! Här kommer trean. Send it huge! Sportkommentar. Applåder! Här kommer 50-50. Den cranker. What? För alla fans. Jo. Så det ska se ut. Hej då. What the fuck? World's first. Där kom den. Kommentera om du vill ha fler BMX-videosar. Fan. Vad ska man kommentera? Jag vill kommentera. Paring med små benen, inte knarna. Kommentera, gilla videon. Vad ska man kommentera? BMX-sesh. Ja, okej, det var cykelsession avklarad. Så nu ska vi typ dra och käka. Men innan det ska vi försöka flära den här QP'n. Alltså vinkeln helt muppad. Den går liksom så in och sen upp. Så den är helt muppad. Men vi försöker. Borde hot. Bort där, vänster. Och så tillbaka, söder och bort. Så ska man vinna.
Diska! Diskat kille, fuck! Du tar en skål och skulle passa till Mikael. Och sen så har vi en pris till. Vi sa ju Twitter i bilden. Så du vinner alla din till kväll också. Bra shot! Nu ska jag försöka göra den här konstiga railen här som ni ser i bakgrunden. Den går som en halv måne ungefär och är som ett bold hörn, så den är riktigt, riktigt svår att grinda. Så jag ska försöka göra den nu och min homie här kommer filma, så shoutout till dig. Så ja, jag ska försöka göra det, så vi får se hur det går. Filmar du? Ja, hur känns det, klarar du? Så glad, alltså det är typ svåraste träningen jag någonsin har gjort. Gilla videon nu. Ja. Ja, okej, då har vi haft en grym sesh här i Köping Skatepark. Det har varit en grymt rolig dag. Vi har kört Flatman Show, vi körde även en ramp show, men den filmar jag inte. Och det har varit hur kul som helst, det har varit massor grymt folk här. Och det har varit, ja, det har varit asnice. Men om ni supportar mitt klädmärke så kan ni köpa en kvot tröja, kontakta mig på Instagram. Men annars stort tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas vi syns i sommar eller på kommande events. Så kommentera vilken skatepark ni tycker jag ska komma till. Men ni får se jättebra. Om ni prenumererar på kanalen ligger en länk här uppe. Om ni ser senaste videon ligger det här nere. Om ni prenumererar på min och Vilmas kanal ligger det här. Men tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att ni är bäst, så ses i nästa video. Så hej då! Ni är säkert bäst!